Axel, vad tror du om morgondagens match? Det kommer bli en jämn och rolig match, tror jag. Det kommer vara mycket fight, så att hoppas vi går segrare och strider. Hur ser du på din första tid här i Falkenberg? Jag har kommit in bra, trivs bra. Jag har varit här 2 veckor nu, tror jag. För att spela en match för U21 nu mot Göteborg, så att det har varit en bra start. Hur var det att göra allsvensk debut? Såklart, det var lite nervigt, men det var när man väl, då man blåste igång, så släppte allting, så att det var en vanlig fotbollsmatch, så att det var roligt. Ser du på hösten här nu då? Det är kanske många som har räknat ut oss, men det är ju väldigt många poäng att spela om. Så att vi tror fullt ut på detta och kommer göra allt för att hålla oss kvar i allsvenskan. Vad vill du bidra med? Ja, såklart. Jag har kommit hit för min fotbollskunskap, och det är det jag får bidra med. Få igång lite energi i gänget, och hoppningsvis kan man göra något bra ute på plan också. Hur har det varit att komma in i tempot här? Ja, visst, det är lite skillnad från jag kom från division 1, men det känns ändå helt okej. Fick en veckas träning där, och sen så var bara in i full fart, så att det har gått bra, tycker jag. Vad talar för oss imorgon i derbyt? Vi kommer ha en jäkla vilja att vinna imorgon. Jag tror det är det som kommer göra att vi vinner matchen. Vad tippar du för resultat? 2-0 vinner vi med imorgon. Målskyttar? Eddie gör 1 och John gör 1. Perfekt. Tack så mycket. Tack. Hasse, vad tror du om matchen imorgon? Ja, derby. Jag tror att det kommer bli mycket kamp, mycket energi. Så att det är väl en mer kampbetonad match än välspelad match, tror jag. Vad talar för oss i derbyt? Ja, det är att vi vill ha revansch från förlusten i våras, och att vi måste börja vinna nu. Det måste fram en desperation från vår sida som gör att vi ska vinna imorgon. Patrik Lundgren var inne i omklädningsrummet, talet, ett litet brandtal här inför träningen. Vad betyder det? Ja, men jag tror det är viktigt att vi står samman nu, att vi har tuffa tider, vilket Falkenberg har haft tidigare, men det är så lätt hänt att det kommer folk utifrån som vill slå in kilar här och där, och synpunkter och åsikter om hur man ska lösa saker och ting, och då är det viktigt att föreningen är enig i vägen framåt, att man håller ihop, att man inte lyssnar på sådana vilja utifrån som vill söndra mer än de vill hjälpa till. Och det är, tycker jag, jättebra att ledningen går in här och visar tilltro till ledningen och till spelarna. Hur är läget i laget här? Ja, det är väl ganska okej, tycker jag. Vi hade 21 spelare i träning idag. Vi har lite frågetecken för Mathisen och Melker som förmodligen inte kan vara med imorgon, förutom de gamla skadorna. Tack så mycket. Som ett lag drar vi fram.